Åh, du Sommel! Jag var fan one man army! Sommel! Du ser någon utav healing, så finns det sånt. De är här framme. Bra. Jag försöker komma närmare när jag får komma på. Bra. Det var en kille. Losing Bravo! Du kan få, vet du, det ligger en pump med, RPG. Ja. Här är det väl, du får väl, om du skulle catcha någonting, får du väl inte killspeed. Va, nej. Ohohoho, hejdå! Jävlar vad du. Jävlar, man vinner fan gunfight som man egentligen ska ta. Fan, är du med tank då? Hej, Vida. Grabbar, jag har nuke! Grabbar! Nej, jag använder den inte! My god, jag har nuke igen! Nej, och så dör jag direkt efter dem i fucking shotgun, no way! Jag vill ändå kvar den. Ja, no shit! Nej, gubbs! Det här är fan nice! Och så har jag attack shopper, jag måste fan ta attack shopper nu. Jag kommer fan dö nu, man fixar honom. Vart fan är pissen med ungarna då? Här dö. Åh! Grabbar! Jävlar! Nej, det var 10 meter så sköt jag bort alla mina speeder. Åh, oh, wow! Jag är trash! Luggar. Men, att, jag kommer prata med Essun, för jag är trapp. Men vi håller på att förlora, bror. Det är samma, jag skickar bilden till dig. Nej. Ja. Hej, Moa. Ja. Du är så jävla dålig på kod. Tack. Det måste bli vår fände. Ska vi gärna muta det eller? Ja, muta Sammy. Killa bet, jag är fan mitt i en match. Han vill hota dig. Jag gillar sånt. Dwip tog lite av det. Han sa att han gillar att bli hotad, så det är bara att köpa. Nej, skoja. Ja. Fan, men han har blivit mutad. Käften! Hur fan går det? Helvete.
Han Robert verkar så jävla glad, han är inte helt mycket full, man. Ja, jag vet. Han sa ju det. Han är inte toxic eller sånt längre. Han är fan glad, han har sitt... Han vanligtvis vill han komma in och typ vilja bråka för att han inte spelar Fortnite eller vad som helst. Nu var han fett glad. Fan, jag borde inte ha tagit min chopper gun nu. Behövde en brud. Vad är bäst nå? FMJ eller Recon? Hur fan kan jag vara ute efter det, Ilan? Vad är bäst, FMJ eller Recon? FMJ eller Recon? Jag vet inte. Vad fan säger? Jag hittar ingen i min jävla chopper, vad är det för spel? Jag går inte in på Ground War förrän jag har fan levlat upp mot vapen till max så jag kan ha en asbra personal. Fan, den här choppergunnen var ju ass! Jag hittade en liten jävla bögjävel på mappen. Alla satt ju och runkade någonstans. Nice. Mm. Jag ska maxa min AR i level. Och asbra attachment, sen ska jag köra Ground War. Annars kommer jag bara bli nullad. Jag vet inte varför jag kan inte spela Ground War. Jag har små bra matcher. Jag hoppas om det. Ja, jag kör nu. Jävlar vad konstigt det känns. Men då borde verkligen testa på ett en match där jag var. Jag tror att det är så jävla roligt. Jag vet inte vilken season det var. Var det sista 7 år som var så jävla lätt att vi vann hela tiden? Jag vet inte. Det är fan gånger 10 nu. Det är lättare. Sista 7, vi fick bara 10 vunnstryken. Minns du det då? Va? Ja just det, det har vi från OP. De har tillbaka det gamet jag var med. Ja! De är ute efter mig, manna. Åh, jag har typ ont i fingrarna. Jag har typ ont i fingrarna. Jag fick nuke! Åh! Dö! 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 Ja, jag borde inte ha tagit den nu, men dö! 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 Du sabbade vi in i allt gamet. Mm! Sug på den! Fick du? Nu? Sug på den! Är inte det dunderhard för? No way! Ah, nej! Fan, nice! Wow. Ja, jag borde ha väntat, det var halva, men jag var så jävla hypad. Fitta vad irriterande dum jag var. Jag hade ett gunship också som jag inte hade tagit. Jag är fucking retarded. Alltså, wow. Nej.